När jag ska beräkna det här så får jag räkna multiplikationen här först. Så Jag skriver minus 8 adderat med ett positivt tal multiplicerat med ett negativt tal. Det blir en negativ produkt. 3 gånger 4 det är 12 så det blir alltså minus 12. Två olika tecken ger minus. Så Det här blir minus 8 minus 12. Och minus 8 minus 12 det är minus 20.